I flera månader försökte Kristina Pelot få en läkartid på vårdcentralen, men lyckades inte. Efter att ha mått dåligt i månader så bytte hon vårdcentral och fick då läkartid direkt. Beskedet: hon hade cancer som hade hunnit sprida sig i kroppen. Jag tänker att det är väldigt, väldigt dålig stil från vårdcentralens sida. Att de inte tog mig på allvar. Och hoppas verkligen att detta inte drabbar andra, för att det är ingenting man vill vara med om. Så att det är bara att jag hoppas att det inte händer andra. GT har försökt nå chefen för vårdcentralen, men utan framgång.